Nästa generations ätande är redan här. Ingen har undgått att det mesta när det gäller mat handlar om en grönare kost och ett mer hållbart tänkande. När det gäller andelen av befolkningen som äter helt vegetariskt eller veganskt ligger den ganska konstant. Däremot ökar andelen flexitarianer enormt. Hela 27% äter mindre kött idag än för ett år sedan och 6 av 10 svarar att de vill äta mer grönt. Många experter är eniga. Flexitarian är det nya vanliga. Vi vill äta klimatsmart och hälsosamt, samtidigt som uteätande och takeaway ökar. Bra industriproducerad mat kommer att få en allt viktigare roll i framtiden, då det innebär mindre miljöpåverkan att laga mat till många. Trender såsom snacking, things wrapped in things, big flavor, smart takeaway och personalization blir allt vanligare. På orklafoodsolutions.se har vi samlat mängder av tips på hur du redan nu kan bjuda dina gäster på nästa generations mat.